Ställ dig här så ska jag fora. Stå bredvid hojen också, det är nice. Okej, ska jag ta fram min... Jävla hora, visste du alltså? Kuksugare alltså. Det är jävla fitta alltså. Välkomna till Random Making Gaming. Idag spelar vi Grand Theft Auto. Och vi... Tänkte börja med att spela lite golf. Nej. Jo. Jag är inte med på golf alltså. Va? Bro, vi är det kul alltså. Nej, det är så kul. Vad är ni? Boy toys, fuck boys. Ja men ni var ju inte vid. Nej men vid, förstår du? Vid. Vider. Vad gör du? Alltså ditt jävla snusk alltså. Alltid håller på att panga mig, jag fattar inte. Fan har jag gjort det liksom? Okej, men Faffe, nu är du vapenvila. Faffe, vi måste vila nu. Det var en annan kille som retaliet eller det? Jaha, var det där du? Alltså jag ska fan... Jaha, var det där du? Alltså, hur dog jag? Jag blev rätt och donat alltså! Vi kommer att döva staketet, boys! Var det du? Va? Du dör inte att säga det. Mannen alltså. Hey boys, vi behöver varandra alltså. Det är fan jobbat världen här. Han har äcklig sig. Jag råkar köra på dig några gånger. Några? Okej. Var det hur mycket boys som helst här? Vänta, va? Vad fan, jag har ju hur mycket kulan. Nej, Faffe, du hade ju snutten efter det. Jag kan inte gå in i kulan. Nej, du har ju betat in mig. Hey, kom då. Snuttrap. Jävla äckel du är alltså. Säger det. Det första du gör bara kommer köra på mig. Titta med motbomb här. Vadå, okej, jag ska testa redan mer, vet du, jag måste bara testa för jag måste åka härifrån innan du dödar mig. En till, en gång till. Så, nu tackar jag. Har fanmat mig på gylfbanan. Nice. Fredrik och jag är alltså uppdrassade med våra golfkläder. Och så satsar jag på att bränna av en riktig jävla rackare. Nej! Inte för aggressivt nu. Oj, det är birdie-putten för... Fuck! Jag är nöjd, med mitt för Fredrik. Aj. Jag har inte riktigt bemästrat putten där till GTA. Nej! Det är pang. Kom igen nu för helvete. Där fick han, snyggt. Nu har vi han. Det är pang. Jag har han. Han kommer liva. Han livade. Jag fick en snubbe att liva. Okej, jag försöker latcha in. Jag är inlatchad på den server nu. Latcho Laiban. Jag måste nog byta... Vart fan är jag? Ja, jag spånade in i något jävla pojkrum. Ja, pojkrumsspån. Ja, jag fick pojkrumsspånen. Ja, vi ska börja laga moppen. Fan, det är ingen moppa alltså? Jo. Nej. Jo. En motorcykel. Och det vet du om. Sjukt nog säger den moppen. Här är moppelagaren. Nej, vad fan, jag har fan fått kiss på min tröja. Va? Vad var det för sjuk hjälp? Kjell. Fan, Lester alltså. Han måste sluta harassa mig. Fan, den jävla Lester alltså. Kom in då. Ja. Försöker. Du är lite för högt upp. Ja men du, det är svårt att hålla balans. Nej. Ja, de tar den där vägen alltså. Ja. Den var ju lite enklare. Vi kramas. Ska landa den på för att jag tänker. Ja, okej. Ja, jag gillar på ett tid. Dog fast. Ja, han dog. Jag tror att han kommer tro på oss när han ser tid. Ursäkta, tacka flygkompa. Jag är rädd. Alltså kulan, var du som dödade mig eller? Nej. Det var ju fest då kulan. Egentligen. Nej, där sprängdes vi. Jag visste det, jävla äckel. Det är dina ord! Jaha, men fan, jag tänker inte på det. Jag kraschar! Sviker på dig. Nej, jag var ingen bra chaufför över det där. Så. Ja, kassar du? Ja. Det är dags att hoppa nu, boys. Ja, men vad fan, vi ska åka upp och sen fallskärmar nu. Ja, men motorn bommar över alltså. Det kraschar motorn! Nej, det kommer igen. Jag skiner dit! Nej! Ja, poolen var inte, den här var inte djup alltså. Vadå, du fallskärmade inte ens? Nej. Och så bara, you're under arrest! Nej, va? Kan man köpa en sån? Ja, eller jag har, alltså om jag hackar så har jag den. Det är kul då. Okej, Faffe, är du redo? Alltså då? Goodbye, my friend. Goodbye. Jag har ingen fallskärm. Varför har jag ingen fallskärm? Jag har heller fallskärm. Man! Nej. Aldrig att du kan stå in. Kom igen. Nej, kom inte dit, jag kom inte så långt.